Isen och vi kommer att göra en skiss på Macman. Och om kanske hörde lite het så förut. Jag kommer prata väldigt lågt för att det är ganska sent. Och så har jag inte alls någon... Jo. Så nu ska vi se en skiss på Macman jag gjorde för typ 2 minuter. Och nu får vi se vad jag kommer att göra. Och det här var Macman.